Fredspartiet del 6. Vi sätter barnen i centrum. Allmänna arvsfonden ska ha som huvuduppgift att hjälpa människor i bevisad ekonomisk nöd vid enstaka tillfällen och händelser i deras liv. Det ska vara lägre kostnad för droger på den öppna marknaden än den illegala i hela världen. Lägre straff mot att dömda lovar att bättra sig rejält. Vi vill att alla ska gå på en årlig hälsoundersökning varje år. Detta för att förebygga kostnader som uppkommer om man inte upptäcker sjukdomar eller ohälsa i tidigt stadium. Inga höghastighetståg. Detta då det är allt för hög kostnad till den nytta det ger. Vi behöver inte komma 20 minuter så fort fram mellan till exempel Stockholm och Malmö. Dessutom med få stopp ut efter resans gång, vilket gör det ännu mindre attraktivt. Fyrhjulingar ska ha störtbågar. Europakonventionen, vilket vi stöder, säger: vi skyddar föräldrar och barns rätt till att tillförsäkra sin undervisning som står i överensstämmelse med föräldrarnas religiösa och filosofiska övertygelse. Vidare. Både majoritet- och minoritetspolitik gäller, det vill säga samer, sverigefinnar, tornedalingar, romer, judar, muslimer och nu ukrainare samt övriga svenskar, ska få skydd för att stärka deras möjligheter till inflytande samt stödja språket så att de hålls levande. Att ta hänsyn till hälsa är en avgörande komponent för att uppnå målet. Folkhälsa och politiken för alla grupper handlar om att skapa goda förutsättningar för god och jämlik hälsa. Diskriminering och utsatthet får ej förekomma. Inom folkhälsopolitiken ingår ekonomiska, sociala, politiska och kulturella förutsättningar. Grupperna ska ha ett inflytande och delaktighet i samhället och ha rätt till sitt språk och kulturella identitet. Att stärka gruppers möjlighet till inflytande innebär att formerna för samråd ska förbättras och ska ges inflytande i frågor som berör dem. Alla ska ha rätt till fullständig och effektiv jämlikhet mellan personer i befolkningen. Alla ska ha rätt till utbildning och sysselsättning, bostad, god hälsa, social omsorg, trygghet, rätt till att utöva sin kultur och språk samt ha rätt till yttrandefrihet. Utöver det, statens, regioners och kommunens organisation, uppgifter, finansiering och kompetenser ska diskuteras, liksom deras inbördes relationer. Ingen ska särbehandlas. Det ska vara lättare att få jobb och alla ska ha samma chans om de har samma kompetens. Alla organisationer som har rätt till statsbidrag ska få det. Om någon vill starta en bank som inte ger ränta ska det vara tillåtet. JAK är ett exempel på en sådan bank. Demokrati och övrig svensk lag ska gälla i första hand. Om det blir en tvist för en grupp och staten ska detta tas upp i domstol. Ett mångkulturellt samhälle ska tillåtas. Vi ska älska varandra oavsett religion, seder och bruk om det är ett gott syfte. Bevara Sverige blandat. Mjukt mot hårt i samhällets alla delar. Ta tillfälligt bort skatten på el i Sverige. Rösta för egen vinning. Rösta på Fredspartiet. Rösta gärna. Rösta på Fredspartiet. Alla som inte vill bråka är välkomna. Summerar vi allt detta hamnar vi i socialkapitalism. Det vill säga alla ska få det de behöver för sitt dagliga uppehälle. Men alltså skaffa sig rikedom man får både världsbevarande lön och får behålla det hen samlar på sig. Tack.